Jag kommer med dubbarna före, drar en armbåge på din maka. När domaren tittar bort, du får en fet jävla lårkaka. Dubbla benskydd, kisen, aj, aj, aj. Ingen jävla skåpskott, 100% tåpaj. Varning, gult kort, rött kort, utslängd, avstängd. Här går vi, käkar du folk, hjälp till mig också. Ta två till mig. Vi lovar Halmstad för piss, vi gör det boy för smisk. Vi är laget.